Hej och välkomna tillbaka till M3s YouTube-kanal. Idag så kör vi en gammal hederlig unboxing här hemma hos mig. Det är en produkt jag har sett fram emot jättelänge och unboxings brukar jag inte göra och jag vet aldrig hur tidigt man ska börja. Om man ska börja från liksom själva lådan jag får eller själva lådan som förmodligen kunderna kommer få. Men jag tänker att det man är mest här på är väl ändå liksom från början. Så att vi börjar med det paketet som jag har fått helt enkelt. Och det vi ska packa upp nu, hoppas jag, det som ligger i paketet nu, är alltså GoPros senaste actionkamera GoPro Hero 9. Som ni säkert har hört massa rykten om, men som de lanserar officiellt just nu när den här videon kommer upp. Just nu när jag packar upp den är det fortfarande hemligt. Så jag tänker att vi börjar med att jag bara rättar upp. Det som är i den här lådan är vad ni också kommer få om ni beställer hela kittet. Det är en sån här fin necessär. Kameraväska. Den här stora lådan nu. Så här ser den ut och den är gjord i alla fall delvis återvunnet material. Och är då tänkt på att du ska kunna använda när du tar med din kamera på språng. Här ser vi att det är också det jag sa att det var en Hero i black. De har inte lanserat några silver eller andra billigare kameror den här gången, utan det är just flaggskeppskameran som gäller. Så. Just det här med att saker ska vara återvunnet, det ska vara hållbart, är någonting som vi ser från jättemånga företag just nu. GoPro är inte de enda. Jag tror ändå att du ska bara kunna stoppa det här i plaståtervinning. Och så här ser den ut. Boom! Ska se om den fokuserar. Så ser den ut. Och om vi då såklart väldigt händigt kan jämföra med hur 8:an ser ut. Så som ni ser, den största skillnaden är den främre skärmen. Som den här gången är en färgskärm. Inte touch, men en färgskärm så att vi kan se oss själva när vi filmar oss själva. Och på baksidan har den också fått en lite större skärm. Och med i paketet är en liten klämma som man kan sätta kameran på. Så här ser klämman ut. Lite fler såna här spännen så att man kan fästa den vid hjälm till exempel. Om man tycker om sånt. Och en pinne! De här kan vara väldigt användbara om man släpper snorkel. Tips. Jag fick även med mig 2 batterier. Batterierna är den här gången 30% större än tidigare. Inte fysiskt alltså, men då ska jag 30% mycket batteri. Vad mer har vi batterierna? En sladd. Jag hade önskat att jag hade fått den nya modden som då är en linsmodul. Som ni vet med GoPro Hero 8 som de släppte förra året så introducerar de moduler så att man kan sätta på till exempel en extern mic, blixt, en till skärm och lite annat. Och det som är nytt med 9 är alltså att du också kan byta linsen till en maxlins. Så att du får ännu mer vidvinkel. Om det inte räckte med det som du får redan. Så jag tänker att vi startar den här och så ser vi lite hur den ser ut när den är igång. Jag ska även säga att med i det här presspaketet kom en radiostyrd bil. Jag fick däremot bara en radiostyrd bil till att börja. Det var lite fel. Även om det är kul att köra radiostyrd bil. Så den kommer att användas för att testa såklart hur stabilt materialet blir jämfört med
8. Så för er som inte vet, i Hero 7, det är alltså 2 generationer sedan, så introducerar de någonting de kallar för Hypersmooth, vilket är deras bildstabilisator. Och sen i Hero 8 så var Hypersmooth 2.0, man är ju då ännu mer kraftfull, och nu i Hero 9 så har de döpt den till Hypersmooth 3.0 som ska vara ännu mer smooth. Och det måste vi såklart testa hur det funkar. Tidigare har vi haft lite problem i mörker med Hypersmooth. Det har blivit lite distraktion i bilden. Så vi ska se hur det funkar nu. I övrigt så är det en fantastiskt stabilt fotografi med GoPro, även utan gimbal. Så känslan när man stoppar i batteriet är ganska skön ändå. Det är inte liksom så här springstudsigt, utan det är liksom direkt. Ja, det är trevligt. De här är alltid svårt, för de här, framförallt i 8 har problem med de här luckorna. De är liksom inte gjorda för mina händer. Den startar. Så här ser det ut alltså. Så här ser det också avslöjande att jag sitter precis framför ett fönster. Och det här kan då jämföras med Hero 8. Där det alltså är bara en svartvit skärm som ger otroligt begränsad information. Som typ batteri och lite sånt där. Och som vi ser på baksidan, nu säger den till mig att jag ska uppdatera. Men skärmen är större, definitivt. Och om du vill se så här så kan vi se att de är ganska lika. Hero 9 är lite större. Och på undersidan har 9 samma flärpar. Som den heter. De flärparna. Som gör att man kan fästa dem direkt i ett stativ och så vidare utan att behöva ett case ovanpå. Andra nyheter med den här kameran, det är att vi kan filma i 5K och att den har fått en lite större sensor så vi kan få lite mer megapixel både när vi filmar och fotar. Den har även fått lite nya funktioner, men om ni vill läsa exakt allting som är nytt med den här så tycker jag att ni ska gå in på m3.se där jag har skrivit en artikel med alla nördiga detaljer som ni kan tänkas vilja ha. Alternativt kommentera här nere om ni saknar något, så ska jag se om jag kan ta reda på det för er. När du ser det här så kan du faktiskt beställa Hero 9 redan nu på GoPros sajt. Jag vet att de har lite specialerbjudanden också så att man kan få en prenumeration på GoPros tjänst för cloudlagring bland annat. Och redigering och sånt där. Och man kan få lite så här bundles med tillbehör och grejer. Men rekommenderat pris på den här rackaren det är 5 500, vilket är dyrt, absolut. Men inte mer än vad vi trodde att den skulle kosta. Ett test på den här lilla rackaren med självklart massa jämförelser med föregångaren kommer inom kort på m3.se. Tills dess får ni ta hand om er, ta det lugnt där ute. Hej då!